Och 125, Mattias Örehall också, till Värmland. Ska vi se då? Ja, precis som Jocke Ljunggren, härligt! Mattias Örehall, till Värmland, det är din tur. Det här är ingenting för värmlänning, va? Det här är ingenting för värmlänning. Ja, du är från Karlskoga, ja, då kan det bli problem. Eller så blir det jäkligt enkelt. Ja, jag tror det blir bra. Du får möta den trafik just nu också, passa att ta koll på den. Det här är bara gasa. Träffa sten. Jag träffade fan flera stenar första gången. Vågar du åka ner här? Det är ingen som åker ner här, det har man ju med en spel. Var han brutit? Ja, hojen har sagt. Antingen åker du också. Hasar du? På kanten här vid busken. Ja, typ och kliver på den där. Då känner den nog lugnt. Det är inte brantare än där. Där åkte vi ner. Ah.
Akta sten! Jag är här, älskling! Det är fan inte höja!
som fan. Tack som fan. Det är lugnt. Jag kunde inte lämna en beta för dig i backen. Oh.
Vad skönt. Slipper jag åka ner igen. Tack som fan. Thank you.
by the rock. Va? Very by the rock. Uh-huh. Fixing the track. Fan, jag trodde inte det skulle gå, men så börjar jag slötsa lite. Vänta, håller i hojen. Give it some gas. Är det ingen som har rep, eller? Nej. He has some rope. Can you help? Ja, vi är två här. That's very short. Så. Är du för näst? Är det inte lättare att bara ta om? Det var kraftigt jag inte hade. Det var här vi var kolla, eller? Ja. Nej. Eller var det där borta? Ja. Fan, jag har ju stått där borta i typ en timme. Vad gör han? Ja, jag vet inte. Jag hade ju rullat ner i alla fall. Det här är ju Suicide Hill, alltså. Ja, jag går det ner för. Jag har fattat. Ner kommer hojen i alla fall. Det gör den där. Det behöver vi inte oroa. Det har jag gjort alla gånger. Ja, men hade ni gjort den macken där borta. Ja, det är gratis det där. Det är mer
Akta, det kanske kommer en sten här. Den. Glömde tummen. Kom igen, far. Sorry. Aj, för fan. Ja. Jag klämde tummen. Det här går bra. Jo då. Förr eller senare. Jag vet inte vad jag gjorde. Nej. Tummen hamnade i kläm. Ja.